Visa oss vägen, försoningens Herre. Idag har vi den femte söndagen i fastan och rubriken för den här söndagen är försonaren. Försonaren. Ja, vi använder flera olika ord och begrepp för att försöka fånga in och beskriva vad som hände när Gud blev människa i Jesus. Och de orden används också som ett slags titlar på Jesus. Vi kallar honom befriaren, frälsaren, Guds lamm och så just försonaren. Men vad betyder det då att Jesus är försonaren och vad innebär det att vara försonad eller att försonas? En bild av Jesus som försonaren är att han återupprättade relationen mellan människa och Gud. Att Gud genom Jesus försonades med människan. Man utgår då ifrån att Gud skulle ha varit missnöjd med människan och därför brutit relationen med henne. Men vi kan också pröva att vända på det och tänka att människan behöver försonas med Gud. Försonas med tanken på att det finns en Gud. En Gud som faktiskt är större än oss själva. Försoning, tänker jag, ligger ju nära acceptans. Och människan behöver försonas med och acceptera att vi inte kan kontrollera och råda över allt. Det är tydligt, inte minst i dessa dagar. Vi råder inte över liv och död. Vi råder inte över naturens krafter. Och trots att vi ibland skulle önska att vi kunde, så råder vi inte över hur andra människor är eller över deras handlingar. Men med Jesus som förebild och i kraft av hans ord och gärningar kan vi finna vägar att försonas. Försonas med oss själva och våra mänskliga begränsningar. Försonas med varandra och våra olikheter och försonas med Gud och med tanken att Gud alltid är större. Låt oss be. Gud som haver, barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, stå min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går, du förbliver fader. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.